Hej och varmt välkommen till provköket. Idag ska jag ju inte prova vin själv, utan med mig har jag Leif G.W. Persson. Ja. Välkommen till Uppsala. Tack. Haft en bra morgon? Ja, den är helt okej. Direkt från Nyhetsmorgon? Ja, inte direkt. Men... så gott som. Du, vi ska testa 6 olika sorters rosé. Mm. Är rosé liksom ett självklart sommarvin för dig? Ja, det är ett sommarvin man kan dricka till mat, sommarmat. Och sen kan man ju även dricka enbart som sällskapsdryck. Vi har ju några stycken. Jag tänker, vi går direkt på det här, va? Eller hur? Ja, det är en australiensare som, om jag inte är fel. Ja, visst. Det. Jacob's Creek. Jacob's Creek, en mycket stor australiensisk producent. Du, de skiljer sig ganska mycket åt i färg. Ja. Vi svenskar tenderar ju att tycka ljus rosé är liksom det som känns mest rosé. Ja, det är riktigt. Jag tycker den där är lite för röd för min smak. Men jag föredrar den där grårås eller silverrosen. Men du ska... Jag har aldrig druckit den här faktiskt. Vi testar. Men ska ge mig ett glas. Jag kan inte bara sitta och låta dig dricka själv. Ja, nej, jag gillar ett glas. Ja, jag tar ett glas jag också. Ja, ja, då, sådär va. Du, spiller vi upp lite här. Tack, tack. Jag dricker rosé på sommaren, men inte annars. Ungefär så. Ja, ja, men välkommen till gänget. Ja. Du, skål! Skål. Ja. En sån här flaska kostar 79 spänn. Mm. Det känns... Det smakar väldigt mycket hallon. Lite söt, tycker jag. Ja. Om man skulle sätta någon skala på det... 1-5. 1-5, ja. Under 3 i alla fall. Då. Men kanske 2,5. Mm. Ett perfekt så här ta med sig ut i parken vinet om man fick dricka alkohol i parken. Ja, jo, men jag tror att det här är nog en huvudvärksbefrämjare för att det är så pass sött. Då. Och det är ju sockret som stökar till i skallen på folk när det sen ska brytas ner. Så vi har så lite socker som möjligt? Mm. Ja, ja, ja. Mm. Mm. Nej, det lämnar inga jättebestående intryck. Men 2,5. Ja. Kan vi överens om det? Ja, fast nu är det mer smakare. En 2 kanske. Ja, då, en 2 helt enkelt. 79 spänn, ja, Jacob's Creek. Mm. Ja, det är för sött och för rött. Jag lägger en länk i beskrivningen här inunder till alla de här vinerna. Mm. Så att man kan hitta dem på Systembolaget. Här har vi... hur uttalar vi det här? Le Loseret Tavel 2018. Det är den dyraste. Nej, det är det inte. Näst dyrast. När Jan Stenbeck valde viner, och han var ingen vinkännare. När han var på krogen, då brukar han alltid ta det näst dyrast. För att vadå? För att få ett bra vin men inte ha ett svin? Jag hade en idé med tanke på de krogar han gick på att det var ett bra vin. Och. Ja. Men så ville han ju inte sticka ut i onödan, så att du fick bli det näst dyraste. Näst dyraste kunde ibland vara väldigt dyrt. Ja. Men däremot, det fanns en gammal sån där fackordförande också som hette Hasse Eriksson. Han blev känd för att han spelade trombon och hamnade i någon fackskandal. Han var ordförande i Transport. Han tog alltid det dyraste. För att facket betalade? Ja, så det kunde ju då hända att... Han körde med tummen så här i prislistan och så fort det stack utanför hans ganska stora tumme då tog han och det kunde leda till att han serverade på krogen då sautern till oxfilé och sånt där. Det är ju inte klockrent och det är ju framförallt inte billigt. Det tyder inte på någon ingående kännedom av viner. Det var inte lika stor koll på folkskytten på den tiden. Prismedveten var väl inte heller kanske. Du, skicka ett glas till mig. Du, den här, jag är inte känd för att göra så jättemycket research, men den här har tydligen flera gånger utsetts till ett av de bästa roséerna. Det får inte påverka mig. Egentligen ska man ju prova sånt här blint. Va? Jag vet. Men det, jag tycker det är tråkigt. Tid. Ja, eller hur? Ja, det är ganska spännande faktiskt. Då blir man inte påverkad, men jag tycker även det här är lite för rött för min smak, men det hinner, vi ska se. Ja. Ja, det här är något annat. Mm-hmm. För att vara en rosé så är det ovanligt kraftfullt.
Och det har ju en lång smak och den är konsistent. Den spretar inte iväg så där som man tror att man ska öppnas på Vigav. Så det här vill jag påstå. Det kan jag förstå att det är ett uppskattat vin. Jag gillar att det är lite stramt. Det är stramt och det är bär så här. Och sen smakar det väldigt mycket. Mm. Det här var jättegott. Ja, det här skulle jag kunna tänka mig att ta någonting att äta till. Och jag tror till och med att det här fixar en skinka så här. Lupptorkad skinka. Det där är lindrödsvin. Ja, man har ju inget fel på det. Det är för att det kommer från Uppland. En glad gris. Ja, en god glad gris. Mm. Du. Torka. Ja, det är ju alldeles utmärkt. Den viktiga grejen är ju att vin å ena sidan, mat å den andra, men de måste ju stämma överens. Va? Så att det är det knepiga. Mm. Att vinet inte slår ut maten, eller tvärtom. Va? Och så på sommaren är vi... Man hamnar på krogen och där sitter någon och äter kyckling och curry och dricker rödvin till. Ah, fan, ja. Men det är ju... Det är ju rena massaker. Nej, men man säger affi fan, för de förstör ju både maten och vinet på samma gång. Jo, verkligen. Hösten och jag en gång, vi går ut ibland och hon är bra på vinet. Och då skulle vi äta fisk och jag är väldigt förtjust i vita bourgogne. Jag är förtjust i vita bourgogne, men jag är vansinnigt förtjust i vita ronviner. Okay. Och då hade jag tagit in en som är vådligt bra. Och den var vådligt bra, men den var för bra för maten som vi åt. Den slog ut maten liksom. Vi skulle ha valt något annat. Någon. Den gången? Ja. Österrikes Riesling och sånt. Men det här tycker jag nog förtjänar en tavell. 119 kronor, det är ju 50% mer än Jacobs Creek, men det är nog åtminstone 50% bättre. Jag vill ge den en 4. Mm. Jag tycker det låter helt rimligt. Jag säger inte emot det. Nej, nu heller. Bra. Ja. Jävla tur. Jag köper hem några flaskor av faktiskt. Men lite rött faktiskt. Ja, men tänk så mycket så färgen kan påverka. Ja, men du blir glad när rött. Ja. Men om det är lite grårosa så där så blir du dessutom... Ja, det blir lite glad och så blir du personligt stämd på något sätt. Det är så där dämpad glädje. Men det där ligger så mycket i det för att jag menar, kolla på jordgubbar, hallon, alla sådana bär som man ställer fram det till frukost. Bam! Det händer någonting i skallen. Du triggar igång. Det finns en viss sötma i det här också, men det gör ingenting för att samtidigt är det ganska stramt och det balanserar sötman bra. Grymt. Ja, den är jätteröd. Du, det finns någon story kring det här vinet. Asså? Kan du uttala det här också? Jag är min franska helt värdelös. Ja, jag skulle ha släppat hit min äldsta dotter. Chateau de Sode Fontaine. Ja, så här i alla fall. Ja. Men en rosé från Bordeaux. Ja, och här låter de tydligen då skalet ligga och dra mycket längre. Aha. För att de ska få ut så mycket röd färg som möjligt. Ja, det är lite spännande. Ja, verkligen. Men nu är det ju ännu rödare, vilket känns lite... Ja, det är jätterött. Det känns illrött. Ja, det känns jävligt tungt. Det är faktiskt som jag när jag blir sur. Men du är ju nästan oroväckande brun nu. Ja, jag har varit på semester. Nej, verkligen inte. Vad har du gjort? Du har varit ute och hållit på i trädgården. Nej då, jag vet inte det. Det är väl lättbränd. Men med reservation för färgen då, som jag inte gillar. För att den här är ju nästan blåröd. Och, den är ju, ja visst. Och det är ju sällan något kvalitetskriterium när det kommer till vin. Ja, nästan ingen doft. 89 spänn. Det kan vi se. Och så om det kanske är lite luft där. Ja, nu känner man en svag bärdoft. Smultron eller något sånt här. Ja. Det här tyckte jag var gott. Ja, jag kan tänka mig vad du gillar. Trots det här illröda så är det ju väldigt stram. Och också den bär bra. Den är inte för söt. Nej, och sen det är så... inte det. Det här är ett bra vin, ja.
Den har, jag tycker att liksom, eftersmaken, det kommer jättemycket av jordgubbar. Mm, det gör det. Och den håller i länge. Om du vill ha. Vi gjorde hon lite sashimi. Mm. Lite olika varianter. Den där har lite wasabi på för att få lite sjung. Ja, jo, men jag kan nog tänka mig att klämma lite löjrom till den här. Det är aldrig fel. Nej, faktiskt inte. Ja, det är inget fel på det här. Det är färgen som stör. Den sticker i ögonen nästan. Det är svårt. Man vet inte om det är ett, om det är ett tunt rödvin. Ja. Ja, men förstår du, menar färgmässigt så är det ju liksom... Det har en påtaglig rosé-karaktär, men det är stramt och välbalanserat. Doften är inte så märkvärdig. Men det kanske inte ska vara, för de här vinerna brukar ju kräva till och med lagring. Det här är nog en sån här rosé som du kan köpa i år och även dricka nästa år. Ja, förmodligen. Mm. Eller till och med kanske året därpå också. Men 89 spänn? Ja, nej. Mm. Ett hyggligt pris. Ja, med tanke på det så tror jag att det blir 4,1 då. Jaså? Ja, det är ju billigare än Tavel. Ja, vi ser på det. Och smakar väl så gott faktiskt. Ja, men det är ju strålande. Mm. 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 Jag tyckte det här var riktigt smarrigt. Vet du vad? Jag är ju inte... Jag, champagne kan jag. Mm. Det är min grej. Men rosé är ganska obevandrad. Ja. Gick jag in på Systembolaget och sa nu, jag behöver 5 stycken bra i olika prisklasser. Mm. Och han hade en story om varje flaska. Ja. Jag älskar det liksom. Att inte bara ta de här. Men många utan... av de där som jobbar där är ju väldigt kunniga. Ja, de är superbra. Mm, det är ju en av världens största inköpare. Ja, det är klart att de är där länge och är intresserade av det de säljer. Skaffa sig en ansenlig kunskap om produkterna. Jag tog det och tänkte att vi kunde ha en skåla ifall man vill. Ja, jag kan hälla över lite. Du, är Mullenbosch eller? Ja, just det. Och det är väl rimligen från Sydafrika då, va? Mulderbosch, ja det måste det väl vara. Mulderbosch, ja. Cabernet Sauvignon. Nu har jag en viss förhoppning. Jag tror... att färgen på det här kommer att vara lite mer din melodi. Ja, ja. Den här färgen gillar jag nämligen. Lite laxfråsa. Ja, man blir glad och eftertänksam samtidigt. Det är inget som ropar åt det. Det är sådär, sommaren är som bäst. Du, jag antar att du får den här frågan hela tiden. Vad är det mest intressanta kriminalfallet som pågående just nu? Ja, det är så. Och det kan jag då aldrig svara på, för det vet jag förmodligen inte ens om. Ja, just det. Ja, för det är fortfarande på underutredning. Ja, eller kanske inte ens upptäckt. För det ligger ju så att säga i sakens natur. Det är inte som min provning. Mm. Ja, det här är ju också bra, va? Ja. Det är inte, det här är inte riktigt min typ. Jag tycker att det är lite tunt. Mm, kanske. Det har ingen doft att tala om. Nästan ingen i alla fall. Mm. Det var en trevlig färg. Det försvinner ganska snabbt i munnen. Oh, det går över fort. Oh. Det är riktigt. Vi ska se hur det står sig från en lax med en mild japansk marinad. Exakt. Lite soja, lite mirin, lite vinäger. Ja, det är ju alldeles utmärkt tillsammans. Mm. Det här går bra. De gick i varandra så här. Synergieffekt faktiskt. Det här är jättehäftigt. Mm. Det här är ju häftigt på riktigt. Ja. Mm. De var satt som hand i handske på varandra. Mm. Det där är man är med om det alldeles för sällan egentligen. Hur vinet och maten, de bara liksom, de går i som kugghjul. Det var
Ja, det satt perfekt. Vad satan vad häftigt det där var. Det var mycket annorlunda marinad du har gjort. Yay! Du får svara. Nej, verkligen inte. Det här är ju så tacksamt på sommaren också. Man vill ju ha lite plock. Kyl ner någon sån här, någonting liksom godsaktigt i frysen en stund. Ta fram, lägg på lite lax. Ställ fram en flaska vin, sitta och plocka lite. Uh-huh. Det är ju jävligt fräscht. Ja, verkligen. Det är ju inte svårt. Men just den här kombinationen av det vinet och den laxen. Ja. Mm. Så vad skulle du sätta för betyg utan laxen? Ja, en trea. Mm. Men med laxen? Ja, då blir det mer. 3,5 kanske. Men de säljer inte lax på Systembolaget. Inte än. Men de kanske kommer göra efter det här. Ja, okay. Ja, nej, vi sätter en 3,25. 3,25? Ja. Mitt emellan. Och så rekommenderar vi den marinerade laxen som... Med lite japansk soja, ja, med lite, japansk soja. Lite mirin, lite risvinäger, lite ingefära och chili. Mm. Mm. Det är inte svårt. Jag kan lägga receptet till marinaden eller till dipsåsen i beskrivningen här under. Du, nu har vi två viner kvar. Mm. Ska vi ta ditt sist? Ja, vi tar mitt sist. Vi tar ditt sist. Du, Minity, de gör ju lite olika varianter. Uh-huh. Mm. Det här kostar 135. Mm. Och det här är den som är liksom inte den dyraste som de gör. Uh-huh. Jag tror att de gör tre olika varianter. Uh-huh. Men vi har ju sparat de fina färgerna till slutet. Ja, den är väldigt grå. Sånt här kan störa mig. Att de inte har tryckt till den här ordentligt. Nej, ja, det kommer säkert att visa sig. Ja, just det. Den här är ju blekrosa snarare. Mm. Är den för blek? Ja, det vet jag inte kanske. Det slår nästan lite i gult. Så att är man för full kanske man kan förväxla den med ett vanligt vitt vin. Banan. Gör inte det? Jo, lite kanske. Men när du säger det. Jag hade inte tänkt på det själv. Men när du men säger det så blir det så tydlig association. Men nej, det finns en sån här banan. Men det är inte skadat. Nej, det är inte. Men är lite besviken är jag nog. Doften är tunn. Mm. Jag tycker... Ja, jag skulle ha sagt att det här var jättegott, men nu när du säger att det är banan, då blir det ju så att man tänker ju på den hela tiden. Mm, nej. Mm, eller en banan, mera skumbananhållet. Ja, lite av skumbananhållet. Du, den här har vi lite, ser du här gröna som är på? Ja. Det är lite så här chili, salt och citrusskal. Om den kan mäta sig med banan. Mm, det är väldigt gott. Det är svensk tång som är pulveriserad ovanpå. Det ger lite drag i smaken liksom. Men känner du inte att det smakar banan? Jo, men det är för att du sitter och säger det. Vem annars hade jag inte tänkt på det. Ja, nu tänker jag ju bara att den smakar banan hela tiden. Jag har druckit några flaskor genom åren. Ja. Första gången jag dricker något som smakar banan. Ja. Ja, nej, men här har vi då årets bananrosé, Minity, 135 spänn flaskan. Inga konstigheter. Nej. Det är inte värt. Nu ska vi se om du fixar den här wasabin. Ja, du klev rätt på den här. Mm. Ja, faktiskt. Wasabin slår ut banan. Eller hur? Det funkar lite. Men det kan väl knappast vara så det var tänkt från början. Nej, jag tror inte det. Ja, men det här funkar ju. Du behövde lite styrka till det, tack. Du, den här laxen, den är rökt. Kallrökt. Mm. Hur tror du det funkar till? Man ska aldrig stressa när man dricker vin. Okej. Eller äter. Vad äter du på sommaren? Man hamnar i dryckenskap. Vad äter du på sommaren? Nej, jag äter sånt här. Ja. Och du gör det ju utomordentligt väl, så
Kul att höra. Har ju vägarna förbi Sörmland så det är bara att du säger till dig. Då kommer vi förbi och laga mat. Ja, faktiskt. Ja, nu har jag lite svårt att stå sådär, så att det är jävligt knepigt att laga mat sittande. Vet du, man har hakan i höjd med kanten på spisen. Men jag lovar, det fixas ändå. Mm. Jag har en hustru som är fenomenal på det, och sen har jag väldigt intresserade barn som är bra på det. Min numera världsberömda äldsta dotter, hon är fenomenal på att laga mat. Mm. Det där är lite kul. Man vill ju få barn att tycka att det är roligt att laga mat. Men det är, om du har vägarna förbi Bryssel, då ska du åka hem till Malin, så ska du säga att... Leif skickade den. Ja, nej, hon är... Det kan slå fel. Du förstår att det kan slå fel, eller hur? Man börjar ringa på sig att Leif skickade den. Det tror jag inte slår fel alls, om du berättar vem det är. Hon är väldigt glad i det också. Mm, ja. Mm. Trots det höga priset så får den en svag trea. Svag trea? Men jag tycker att hade den legat på 89 spänn, då hade man, och framförallt om du inte hade sagt att den smakade banan, då hade man inte tänkt på lika mycket. Men vad heter det? Men hade den legat på 89 spänn, då hade det varit mer prisvärt. Nu är den ju 135 kronor, tror jag folk generellt tycker är mycket för en rosé. Det är nästan det dubbla jämfört med den här Jakobskriken. Ja, visst. Och håller du för ögonen så ser du ju inte det där illröda. Och då sparar du en halv flaska ungefär så, va? Och smaken är ju likvärdig. Så. Men du, nästan. Nu är det ju så här. Du är ju också lite här. Därför att du håller på att lansera ett rosévin. Ja, själv. Precis. Det kom för någon vecka sedan. Och det här finns i beställningssortimentet. Ja, just det. Men det är så är det alltid när man kommer med något nytt då. Man måste vandra den vägen, så att säga. För vi kom in lite på det här därför att jag drack ditt rödvin. Jaha, och det har ju sålt ganska bra. Ja, det säljer ungefär 500 000 buteljer på två. Fy fan, det är ju mycket som helst. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Men, så den här, nu får ju du försöka hålla någon form av objektiv snack kring det här. Ja, med alla de reservationer. Eller hur då? För annars kommer det bli ett jävla liv. Men, jo. Men jag tänker att vi spelar upp det. Ja, vi gör det. Det kostar 99 kronor. Det första jag tänker på det är att det är ju väldigt ljust i färgen. Ja, det är grårosa. Och det är ju från det klassiska roséområdet Provence. Det är en Pays d'Oc. Och det är en traditionell rosé från Provence. Och vi provade ett antal, ska du veta. Både med varierande färg och smak. Och så. För att hitta rätt då. Ja, så fastnar vi för det här. Vad sa vi prislappen? 99? Ja, jag har hygglig doft. Nu ska jag försöka berätta vad jag tycker om det här. Ja. Utan att framstå som att jag är stressad över att du sitter här bredvid. Okay. Som någon form av auktoritär figur, va? Men jag har tidigare, i något av de tidigare, så sa jag det att jag tycker att det är gott när det är lite stramt. Mm. Jag har inte testat det här tidigare. Mm. Okay. Det här har en viss stramhet. Ja, det ska det vara. Och så ska det vara långt. Mm. Och det tycker jag, det gillar jag. Därför att vad som händer är att det fräschar upp i munnen. När den drar ihop sig lite så känner du inte att det blir någon söt sviskighet över det. Nej, det här funkar. Jag kan ju inte sätta ett betyg på det här. Därför att det ska jag göra. Nej, men min trovärdighet skulle direkt ifrågasättas. Jag tycker att det är gott. Det är bra. Ja, det är bra. Ja, 99 spänn. Hur tänker man när man sätter pris på en sån här? Är det att man vill hålla sig under 100-lappen helst, eller? Nej, men ibland så... Det påverkar nog ditt val av vin, vad de sen kommer att kosta, givet alla påslag. Om det inte vore för den svenska alkoholskatten så skulle man kunna dricka i stort sett till samma kostnad som Ramlösa på flaska. Va? Ja, och det har ju också mycket med att göra med att Ramlösa på flaska är inåt helvete dyrt för bara vatten. Ja, men ändå. Till en kostnad av buteljerat vatten. Men nu är det inte så. Och då gäller det... Det är ju inte så att den avgörande ambitionen att komma under 100-lappen för ett rosévin. Men det är klart att det påverkar urvalet. Va? Mm.
Men om du skulle beskriva det själv liksom smakmässigt. Jag tycker att det är ju väldigt trevligt därför att det är inte så sött. Men du har den här stramheten. Och sen så har du, jag sitter nu är det ju en minut sedan jag drack min senaste klunk. Och jag känner ju liksom att smaken ligger kvar i det. Det är ju väldigt trevligt. Mm. Harmonierar bra med. Prova kurvet. Jaha. Ja. Sitter ju inte och säger emot här. Mm, vänta. Det funkar säkert med skinkan också. Mm. Det där är gott. Den här är ju ganska lätt rök nu va? Men det här är ju trevligt. Ja, det här är bra. Nu ska jag gå ut på en tunn jävla isbit. Va? Men om du skulle sätta ett betyg på det här jämfört liksom... Förstår jag vad jag menar? Mm, ja. Nej, det är ingen slump att jag valde det här vinet. Va? För jag provade ju åtskilliga. Och säkert något från... De här som jag provar alltid blint. Ja. Och vi hamnade där vi är nu. Det här är för mig ett närmast idealiskt rosévin. Det har mycket smak. Det är trevligt att titta på. Och sen så bär det länge på gommen. Det går att dricka som vanligt sällskapsdryck utan något annat. Jag vet inte om man kanske till och med kan ha det tillsammans med ostbåge. Har vi ostbåge här? Nej, har vi inte. Nej, jag har inte provat. Men det funkar med mycket mat. Mm. Men är inte rosé generellt ganska tacksamt att det funkar till mycket av maten vi äter i sommar? Grillad lax. Och, om man tänker sig att du börjar med att käka lite vanliga räkor som du skalar ganska trevligt. Och så dricker du sånt här. Och så kanske du har gjort någon sån här liten japansk marinad som du doppar räkorna i. Och så sitter du där och pratar, dricker rosévin. Och sen grillar du lite lax och med sallad. Och så efteråt så blir det då färska hallon med lättvispad grädde. Och då är det här även fungerar som dessertvin. Ja. Det är en genomgående vinupplevelse. Är det någonting du skulle säga generellt är liksom en roséns fördel? Sådär, att... Ja, det är sommar. Och sommarens, tillsammans med sommarens mat så täcker den hela resan på något sätt. Jag är ohygg. Du fattar inte hur glad jag är att dipsåsen funkar. Ja, det är utmärkt. Jag är ju strålande. Om allt annat skiter så kan du alltså bli kock. Det är roligt, det sa hon när jag gick ut grundskolan. Och 20 år senare så ångrade jag mig just förstås bittert. Men på den tiden var ju inte kockyrket vad det är idag. Nej, det är ju inte det. För att idag är det nästan som att transplantera hjärta och lungor på folk. Om du kan steka en skiva falukorv så anses det jämbördigt med att transplantera hjärta och lungor på folk i sken och ta en ficklampa ungefär så. Det är ju inte det va. Men om det är något som kockarna saknar, inte saknar, så är det självuppskattning. Ja, men samtidigt, det är ju ett hantverksyrke. Det är ett hantverk, och det är ett trevligt hantverk. Jag funderar mycket på det där, för jag sysslar mycket med bildsatta berättelser. Va? Mm. Det görs ju en fruktansvärd massa tv om kockar, snickare. Mm. Och så vidare. Där händer saker hela tiden, ganska trevliga. Ytterst få med elektriker som står i grubblerier framför något obegripligt elskåp med olika proppar. Ja, och gör de fel så tar de livet av sig själva. Ja, visst. Ja. Nej. Fy fan, vad roligt. Tänk dig själv. Sveriges, vet du det, den arga elektriken. TV-programmet som aldrig skulle flyga. Han lever ju inte månaden nu. Nej, men alltså det... Ja, jag vet inte. Men det är också så här, ju mer... Eftersom att jag inte är kock, va? Mm. Så jag var ju tvungen att liksom försöka förstå vad det är de gör för någonting. Nej, framförallt när jag ska visa här hur man slår en bearnaise bra. Men då inser man ju också att det kräver ju år av erfarenhet för att fatta hur saker och ting funkar och vilka smaker som lirar med vilka. Jag menar, här rider jag ju bara på kunskap som andra har tagit fram. Jo, men det är rent bra tycker jag faktiskt. Ja, men du... Man kan alltid kopiera. Mm. Ja, men det här är ju inte vad heter det, kärnfysik. Det är ju någon japan som kom på det här från förut va, och sen så har jag använt bra råvaror. Men det är gott nog. Ja, det är bra. Mm. Du skål. En 4 trots att det är skärpt.
Ja, ska vi säga att han fyra på det? Ja, det skulle jag nog göra om jag hade provat det blint och inte visste att det var mitt. Ja, då ligger det ju i samma... Det gräver mig lite att vi inte har hittat en femma. Men någonting säger mig också att du är en ganska tuff... Ja, jag hade ett rosévin där jag faktiskt känner producenten. Mm. Så, ja, och vad det heter kan vi lämna därhen. Men, och det är från Provence. Och då pratade jag med honom naturligtvis och så, men han klarade inte av att leverera de volymerna. Nej. Som vi behövde. Då skiter det sig. Ja, då går det inte längre. Va? För att hans totala produktion per år är kanske 50 000 flaskor. Mm. Och vi kommer att behöva åtskilligt mer än så innan sommaren är över. Du, jag har en fråga. Jag är ju från Sala ursprungligen. Mm. Vad är det första du tänker på när jag säger Sala? Silver. Ja, och nummer två då? Det räcker väl vad Salan kom. Men Salaligan? Ja, ja, du menar alltså Thuneman. Ja. Thuneman. Det är ett anagram på just det. Av ordet Manhunter. Vänta nu, stopp, vad? Han kastar om bokstäverna i ordet Manhunter. Han heter Sigvard Nilsson egentligen. Han byter namn till Sigvard Thuneman. Och ordet, efternamnet Thuneman skulle vara en... omkastning av bokstäverna i ordet Manhunter. Skämtar du med mig? Nej, jag skämtar inte. Thuneman var väldigt förtjust i ost. Jaha. Så han så småningom, han släpptes ut från psyket efter sådär 20-30 år. Då satt han hemma i en etta ute i Bromma och när han verkligen skulle festa till så då köpte han en ost som han åt. Och dra på trissan. Ja, det här var ingenting de berättade när vi i skolan gjorde besök i liksom Sala, vet det, ligan utställningen. Ja, det är en märkvärdig figur faktiskt. Han blev en utav en världsledande expert på gammal farsi. Alltså persiska. Efter att han var utsläppt? Nej. Medan han sitter där så studerar han orientaliska språk. Och han blir då faktiskt en internationell auktoritet på persiska. Oj, ja, det var inte vem som helst. Nej, häftigt. Och sen så där i förbifarten så mördar han och hans kamrater ett halvdöd sin person. Men det är innan. Alla kan ha en dålig dag på jobbet. Men det var ganska, de fick ju inte heller med sig så mycket pengar, var inte så? De rånade en sån där penningtransport i något bruk och då får de väl hyggligt. Jag tror då kom de över 20 000 vilket väl är närmare en miljon. Mm. Men sen så gasade de ihjäl en gammal änka. Just det. Mm. Hon bodde i ett hus och då ledde man in gas via någon sån här ventilationsgång. Och sen så lät man en bil stå utanför och puttra då. Saker som är svåra att göra idag. Ja, verkligen. Och den stod där i timmar och sen gick man in och då var gumman död och så hittade man typ 2,32 kronor i någon portmonnaie, va? Så det var väl inte så lyckat kanske. Nej, kanske inte. Men han är lite speciell faktiskt. Det finns även andra sätt att tjäna pengar. Ja, det var väldigt trevligt faktiskt. Ja. Och väldigt goda rosévinsanpassade tilltugg. Till och med skinkan kanske funkar igen. Nu kommer Kristoffer som har gjort den här och gå i. Funkar det? Lite sälta till. Det där är jävligt häftigt. För de där grisarna, de går ute hela året. Ja, det märks. Och sen så får de ju ett späcklager som är galet. Va? Så slaktar han dem en liten bit bort och sen så klappar han in dem lite enbär och så. Och så får de hänga i ett år och torka. Mm. Han har liksom fingerspitzgefühl när det kommer till att göra det. Ja, den där skinkan skulle funka även på kontinenten. Ja. Mm. Tusen tack för att du kunde komma hit. Det var så lite. Jag lägger länkar till alla de här roséerna som vi har testat i beskrivningen här under. Tycker det var kul. Vi ser mer... Jag vet inte, skulle vi hitta på något mer någon gång? Ja. Så tryck jättegärna på like. Har ni några förslag på andra bra roséer eller något gott att äta till rosé, skriv gärna en kommentar. Och om ni inte redan prenumererar så gör det, för jag är snart tillbaka. Nästa gång utan GV, men ändå med en ny video. Ha det gott! Tack så jättemycket! Tack!